Och där Linné påstår att de har en sexualitet, för Gud är inte snuskig, skriver. Jag vill inte ska med honom. Och jag har som tur väl en apostel i Sydamerika som skickar hem en liten illaluktande klibbig växt. Jag döper släktet till Sigisbäckia. Än idag är det ett utbrett och klibbigt släkte, så hämnas man på sina fiender. Man har avsatt sten utifrån Kronobergs slott in till stan och byggt, förstår ni allt? Ja, jämte vår granne katedral hade jag satt upp detta sten.